Vi har sagt samma sak sen Stefan och jag höll en pressträff där vi förklarade att vi nu nått en situation där Sverige behöver ett extra val. Nämligen att vi går till val som skilda partier, men att vi har en regering, att den regeringen har lagt fram en budget med en bra ekonomisk prioritering för Sverige. Jag tycker att både Stefan Löfven och jag är väldigt tydliga att vi går ut till val som regering. Vi har en väldigt bra ekonomisk prioritering och det kommer bli väldigt tydligt för svenska folket här